Hallå allihopa! Magister Nordström här med min dotter Julia som filmar där. Nu är vi på väg till Helsingborg. Vi har blivit uppbjudna till Hejo. Jag och Lana får vara med där lite. Jag ska prata med föräldrar och hålla lite föreläsning för dem. Och ja, göra en massa andra grejer imorgon. Men även ikväll ska det vara konsert. Lite artister som ska sjunga och ha lite happenings. Så nu är vi på väg upp. Vi kommer att filma lite under helgen här och visa hur vi har haft det. Ha det bra så länge, så följ med! Bam! Då är vi på hotellet i Helsingborg. Då har vi Julia. Hon kollar alla sociala medier nu innan vi ska gå. Vi har precis landat i Helsingborg och vi ska snart gå till en konsert. Helsingborgs arena och kolla på lite grymma artister, unga förebilder och talanger som ska sjunga och showa för publiken. Vi hoppas det blir en trevlig kväll, så kommer det lite senare. Häng med! Bye.
är vi på väg från själva konserten med alla artisterna. Vi är på väg till hotellet. Och helt plötsligt, som ni såg, så stod jag där uppe och dansade. Jag vet inte vad jag gjorde där uppe, men... min dotter Julia, hon bara skrattar av det som hände precis uppe på scenen. Varav alla som ska vara på galan imorgon, festivalen, skulle upp på scenen. Och det visste inte jag om, så jag blev uppdragen där helt plötsligt. Och då stod jag där och bara liksom, jag flossade och dansade och rörde på mig. Men det blev så jäkla konstigt. Ja, så att det var helt sjukt. Men i alla fall, nu är vi på väg till, så vi får se här nu, får man vila upp sig och kolla på Idol eller någonting annat. Eller hur, vad ska vi ha? Vi får kolla på videon och skratta. Ha det bra. Då har vi en ny dag, det är lördag, och vi har varit nere och ätit frukost. Jag och Julia. Det är alltid gott att äta hotellfrukost med... pannkakor, bullar, allt smått och gott, kaffe. Jag dricker mycket kaffe, jag älskar kaffe, juice, apelsinjuice. Vet du, riktigt kall, god apelsinjuice. Nu ligger vi här på hotellrummet och chillar lite innan vi ska sticka bort till Helsingborgs arena. Och där är det ju jättemånga människor som kommer för att träffa sina förebilder som finns där. Jag har träffat extremt många härliga ungdomar som brinner för att sprida härligt budskap och allt vad det nu handlar om under fredagen. Och idag, lördag, så ska vi träffa alla dem igen. De här artisterna, musically, alltså TikTok-dansare liksom, som har konto där. Och Instagrammare, YouTubers, ungdomar som gör saker som är roligt. Men i alla fall, jag som lärare är kanske förebild för några, men inte lika mycket som de andra. Så att jag ska ju prata för föräldrar idag, lördag, och även signera. Ska signera signeringskort. Och ja, kanske göra någon dans, kanske göra någon fredagsdans fast det är lördag. Någonting sånt kul. Det gäller att bjuda på sig själv, och jag gör det som pappa, och jag gör det för att ha kul med min dotter Julia som sitter där bak, som är så trevlig med mig. Hallå Julia! Okej, ja, vi hänger med under dagen. Så ni, så vi liksom, så att det är flera som hinner på flera bitar kan snabbt liksom. Det kan vara en bra idé att göra nu när vi har lite tid. Och som sagt, verkligen bara hänga med varandra. För det här är ju det bästa, att faktiskt Jag har bara fått skola. Öppna de bilen och bara... Eller fick jag tänka att det blir ett tema? Ja, på helger. Man bara vaknar upp på morgonen. Tänk in och kolla Instagram för mig. Man har skola. Ja, men det går ju fast. Hej. Jag måste göra det. Det gjorde de bara. Thank you.
Vilken ska vi köra? Ska vi lyssna? Vi lyssnar på den så provar vi. Ja. Nu ska Gustav och Julia köra en challenge på borden här. Ska vi se. Gustav, kommer du vinna? Nej. Jag måste köra ett provrunda först. Okej. Julia, hur går det? Vänta, vad sa du? Ge mig en bra nu. Vad snäll mot mig nu. Vänster hand på blåa. Okej, okay, ska köra en challenge mot Julia. Två kex var. Äta dem, in i munnen med dem. Och den som visslar först vinner. Okej? Okay? Ska du klara? Färdig alltså. Vinnaren. Boom! Vad händer Mio? Hoppas du mår fett bra, jag står här med din pappa faktiskt. Vad händer? Synd att du inte kunde komma hit, för hade du kommit hit hade du fått en fet bamsekram. Men vi ses kanske. Nu är vi på väg hem från Helsingborg, från Hejo. Jag och Julia har varit där uppe och vi är på väg till Malmö hem. Och det är lördag kväll nu. Vi har haft två dagar här uppe i Helsingborg, träffat fantastiska människor som brinner för att vara förebilder och kul och liksom dansa och youtuba och allting. Och få träffa dem som är så jäkla trevliga människor. Jätteroligt. Nu är vi på väg hem och jag trodde faktiskt inte att jag skulle ha så kul som jag hade. Och Julia, visst har vi haft kul? Ja. Vi har träffat också jättemycket fans. Ungdomar som har velat ta foto med oss och dansat och haft kul. Och vi har signerat och det har varit magnifikt. Riktigt, riktigt kul. Så denna helgen... Den smälter vi nu och så säger vi godnatt. Bam.